Vi ska börja med en färsk historia från Malmö, och det kan vi göra därför att en av er tittare har betett sig precis som vi vill att ni ska göra. Ni ska vara aktiva och förse oss med tips, med bilder. Och det här är någonting som tilldrog sig i Malmö i eftermiddag, eller hur Linda? Mm. Vem konstnären Lars Vilks är, det vet väl allihop kanske nu efter hans uppmärksammade Mohammed-rundell-hundar. Mm. Och han har levt med ständigt hot och livvaktsskydd sedan dess. Mm. Och idag så började, eller på Vilks-utställningen i Malmö, så kom det in en man med en röd portfölj, en man i 70-årsåldern. Och han ska enligt Sydsvenskan, vi ska kolla på bilder här samtidigt. Mm. Och han sa enligt Sydsvenskan, jag är bara konstnär och pensionär. Slå mig inte, rör mig inte, jag har också rätt att säga vad jag tycker. Och livvakterna, de bad honom öppna väskan. Och i väskan så låg ett vapen, och den var även fylld av skumgummi som var format efter det här vapnet. Mm. Och enligt ögonvittnen så såg det ut som en så kallad Tommy Gun. Det kanske du känner till. Det är ju som ett gammalt automatvapen. Mm. Om det var äkta eller inte, det vet man inte än. Mannen är gripen, och man har även spärrat av hela Vilks-utställningen. För den här röda portföljen vet man inte om den kan innehålla något slags sprängmedel. Det återstår väl att se, Linda, hur allvarligt det här är. Men det låter ju ganska fishy, minst sagt. Mm. Det gör det.